Vilka av er är prinsar? Något? Jo, men dig! Ja, jag ser ju på dig! Du är prins! Lova att du bjuder upp mig sen! Alltid! Tack! Oh, my God.
Mm. Alltså, jag börjar bli så himla trött på det här prinstjatet. Alltså hela tiden. Prins, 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 prins. Ja, verkligen. Finns det inget annat att prata om? Men hallå? Vad står ni två där borta och gnäller om för er själva? Nej, men nu... Jag tänkte inte att jag skulle säga det här, men jag nu säger det. Att jag tycker att det är tråkigt att varenda gång vi träffas så ska vi bara prata om prinsar. Alltså jag ser framför mig här 15 unga, starka, vackra prinsessor. Och så hänger ni upp min självkänsla på en prins. Jag vet inte, jag tycker det är lite trist bara. Ja, eller? Ja, prins! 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 Är det någon här som kanske är lite avundsjuk? Ja, Merida, hur länge har du varit singel? För Elsa, du hade väl en fling med den här snögubben? Hello.